Det gäller att ladda upp ordentligt och inte ha för mycket luft. Den här frågan är nog den mest omdiskuterade frågan som typ finns på nätet när det närmar sig cykelvasan. Vilket lufttryck har du? Under de senaste videoserna som jag har gjort här på YouTube så har jag fått en hel del frågor. Och idag tänkte jag skulle köra ett fråge- och svaravsnitt. Där jag fick svara på alla de här frågorna som har ställts. Men först ska vi gå ut och göra någonting som är lite roligare. Jag har varit ledig idag. Har precis kommit hem. Jag har varit ute på en cykelrunda idag. 4 timmar körde jag i morses i typ duggregn och 2 grader. Det börjar bli lite varmare nu. Just nu så är det nog 2 grader ute tror jag. Så det är ganska gött. Känns som man kan cykla normalt ute igen. Det var lite jobbigt när det var minus 15 och brutalt krispigt. Men i alla fall, jag kände att precis nu när jag skulle sätta mig vid datorn och redigera några filmer att det finns ju lite tid kvar på dagen innan det är mörkt. Så vad fan, jag drar ut och kör lite drönare. Det är skitsköj. Nu ska vi åka bort till ett ställe här i Tibro där det inte finns något folk som man kan störa eller flyga över, för det finns så mycket regler för det här. Jag har givetvis tagit drönarkortet och är en godkänd pilot. Så vi ska dra bort dit innan det blir mörkt. Klockan är som sagt 4:30 och vi har ungefär 1 timme på oss. Så det finns ingen tid att förlora. Vi kör bort. Nu är vi framme på destination vart vi ska flyga. Jag har drönaren här och det är bara att packa upp den. Och sen kör jag igång. Allt är upppackat, här har vi kontrollen och telefonen inkopplad. Så det är bara att köra iväg nu innan det blir för mörkt. Och inte krascha in i någonting. Alltså det är ganska häftigt att se hur allting ser ut ovanifrån. Det är inte så ofta man får se det. Det här är ju... Nej, det är så jädra grymt det här alltså. Ganska awesome. Jag tror jag fick några riktigt coola bilder över Tibro och industriområdet som vi är i just nu. Men vi beger oss tillbaka hem så ska jag svara på alla frågor som jag har fått. Då är vi äntligen tillbaka hemma i lilla träningsrummet här. För att underlätta lite om det är någon specifik fråga som ni vill hitta direkt utan att lyssna igenom allt det här. Jag tror det kommer bli en ganska så lång video. Utifrån att det är ganska många tunga frågor och beta av så kommer jag att skriva i beskrivningen och i en kommentar nedan vilken tid som vilken fråga kommer vid. Till exempel om ni är ute efter en viss fråga så kan ni ju söka på den i beskrivningen eller i kommentarsfältet och komma dit direkt, så underlättar en hel del. Men om ni är intresserade av alla svar så ska ni kolla på hela videon såklart. Ja, jag ska bara öppna mitt stora dokument här, frågor. Så totalt sett har vi 22 stycken frågor. Och vem är fråga nummer 1? Vad är de 5 viktigaste sakerna man ska ha med sig till en tävling, tycker du? Till tävling, man behöver ha med sig sin motivation så att man kan tävla ordentligt. Det är number 1. All utrustning man ska cykla på. Såklart, det är ju cykel, skor, kläder, hjälm, kanske någon Garmin-enhet. Allt som man ska tävla med. Gör en lista innan, sen bockar ni av den när ni ska plocka med grejerna till tävlingen så att ni inte glömmer någonting. Något annat som är bra att ha med är ju såklart chippet, så att man kan få en bra tidtagning och slipper hyra ett för 200 spänn. Har hänt en hel del gånger. När jag tävlar brukar jag ha med mig en patron i bakfickan. Ifall man skulle få en pyspunka eller liknande så kan man köra i patronen och ta sig fort till teknisk zon för att byta hjul. Sist men inte minst så ska man ha med sig tillräckligt med energi. Och det här är nog någonting som många går bet på. Man kan lätt försöka och få i sig 100-110 gram kolhydrater i timmen under race. Jag vet att kroppen kan ta upp ungefär 80-90 gram per timme. Beroende på hur pass bra tränad man är på att ta upp näring. Men eftersom verkningsgraden är runt 80-85% kanske, om man är bra på att ta upp energi, så är det bra att få i sig kanske 100 gram i timmen
Vilket är ganska mycket. En gel ifrån Mårten är ungefär 40 gram och en sån här påse med sportdryck är ungefär 60 eller 80 gram. Så att det är ganska mycket att få i sig. Men ta med sig mycket energi och tänk på att räkna på det här innan så att du vet hur mycket du ska få i dig. Fråga nummer 2. Tjena, har cyklat HT i cirka 3 år och har nu gått över till FS. Har märkt nu efter att dämparen på min HT var väldigt hård. Tycker dämparna känns väldigt mjuka på min FS även om jag ligger en bra bit över rekommenderad PSI för min vikt. Finns det någon risk att cykeln slits snabbare vid för hård dämpning? Inte överdrivet hårt? Eller är det mer en smaksak? Kan det vara bättre att försöka vänja sig vid lite mjukare dämpare? Riktigt bra fråga. Det här med dämpning och inställning av dämpare är sjukt viktigt. Jag måste punktera det. Och det finns en rekommenderad PSI både på fram- och bakdämparen som man kan testa och köra med. Men det här säger inte alls hur det ska vara. Man måste testa sig fram. Och personligen så har jag kört ett par testslingor eller några tekniska partier som vi har på bildningen eller någon annanstans vart man än bor. Hitta en teknisk slinga, kör den fram och tillbaka, se hur mycket dämparen går ihop, alltså vart den lilla O-ringen sitter och sen får man känna sig fram. Behöver man ha lite mjukare dämpare, behöver man ha lite hårdare dämpare, det beror helt på banan. Och angående om man har för hård dämpning, om det slits snabbare, nej. Det tror jag inte. Servar man sina dämpare enligt rekommendationerna så kommer det att hålla oavsett om man har hård eller lös dämpning. Och jag tycker inte att man ska vänja sig vid en lite lösare dämpning för att såklart ju mer gaffeln gungar desto mer kraft suger den och desto mer kraft förlorar man som går ner i dämparna. Så att det gäller att ställa in det här rätt och till exempel kommer man ut på en grusväg då vill man ju ha helt låst dämpning. Och när man kommer in i skogen igen, då ska man öppna den så att man får riktigt bra flyt och inte tappa någonting i cyklingen. Bara kan trampa på och ja, få bra flow. Ett svar på den frågan är ju såklart att testa sig fram. Kör på någon slinga som du har och se vad som funkar för dig och för de tävlingarna eller de träningarna som du har tänkt att köra. Fråga nummer 3. Men blir det inte typ ojämnt när man trampar med ovala klingor? Den här frågan fick jag förmodligen på min video med ovala klingor och nej, det blir inte ojämnt när man trampar med ovala klingor. Man vänjer sig ganska så fort och kommer man ifrån runda klingor och går över till ovala så kan det kännas lite konstigt i början de första 5 minuterna. Sen har man vant sig och sen är det bara att köra på. Och jag gillar ovala klingor för att jag tycker att man får lite bättre driv vid lägre kadens, speciellt i skogen. Vilket gör att man tar sig för backa lättare, man får bättre grepp. Ja, man har inte lika mycket tid i dödlägena. Men som sagt, jag har gjort en video om det. Det var ganska länge sedan, typ 2 år sedan. Där jag svarar på ganska många frågor om just det här. Så klicka in på den, den finns länkad i beskrivningen nedan. Ifall ni vill veta mer om ovala klingor. Har du något tips till Cykelvasan 2021? För det blir mitt första race. Vi får se om det blir av 2021. Men om det är som så att det blir det så har jag följande tips till dig. Ladda upp ordentligt med energi. Ta med dig tillräckligt med energi så att du orkar runt hela den här sträckan. Ska du köra långa så är det 9 mil och ska du köra halva så är det 45 km. Det gäller att ladda upp ordentligt och inte ha för mycket luft. Den här frågan är nog den mest omdiskuterade frågan som typ finns på nätet när det närmar sig Cykelvasan. Vilket lufttryck har du? Jag kör med 5 bar. Nej, jag bara skojar. Ha inte för mycket luft. Jag körde förra året med 1,6 bar i både fram- och bakdäcket och jag väger 66 kilo. Man kan köra lite mer om man vill, men jag tror inte att man tjänar på att köra med typ 3 bar. Jag skulle aldrig någonsin på något race köra mer än 2,2, kanske 2,3 bar för min vikt. För att det blir bara stötigt. Tänk på att inte ha för mycket luft. Testa med, inte vet jag, 1,8, 2 bar eller någonting och se vad som funkar. Och ett till tips inför Cykelvasan är att stressa inte upp dig och gör ingenting dumt. Det är sjukt många onödiga omkörningar, farliga omkörningar. Folk som hetsar något som brutalt i början och sen kanske man kraschar. Eller så dör man helt när det är 3 mil kvar. Så ta det lite lugnt i början. Försök åka med en grupp eller hitta en grupp som åker i den farten som du känner att du orkar. Och så åker du med där. Och sen så kan du trycka på lite extra på slutet ifall du har krafter kvar. Jag har en fråga. Hur transporterar du dig med cykel? Har själv en dyrare MTB som jag åker runt med ofta och känner mig inte bekväm att åka runt med den på taket eller på kroken. Oftast åker jag med farsan till tävlingar och då har vi ett sånt där cykelställe från Thule på dragkroken. Och det funkar bra när vi bor på hotell och så vidare. Tar jag alltid med mig cykeln in för att ja, man vill inte att den ska bli stulen. När jag åker själv på träningar så åker jag med min skåpbuss och då har jag såklart cykeln i bak. Och faktiskt på vissa race när vi åker med teamet så har vi en släpkärra som vi har i teamet och i klubben där vi har cyklar och allt möjligt som går att låsa såklart. Men jag tar ändå alltid med mig cykeln in där vi bor så att den inte blir stulen. Det vore ju sjukt trist att ha en stulen cykel från tävling. Men om du har ett tak
takräcke eller ett räcke på dragkroken. Funkar det bra, dock så kan det bli ganska skitigt om det regnar och om man kör på grusväg eller skit, varför man nu skulle vilja göra det. Så då kan man sätta på någon sorts plast runt som skyddar så att man inte får in massa vatten och skit i lagren. Hur mycket mountainbike kontra landsväg skulle du säga att du tränar i procent typ? Åh, bra fråga. Jag tror ändå jag tränar mest mountainbike på sommaren. Jag kanske kör 4 pass i veckan och 3 pass landsväg. Så att det blir ju... Ja, vad fan blir det ens? 4 sjundedelar mountainbike och 3 sjundedelar landsväg. Nej, men kanske mellan... Jag kanske kör ungefär 70% mountainbike och 30% landsväg. Sen på vintern så kör jag även en del vintercykel uteslutande. Och landsväg inomhus, som ni ser på cykeln som jag har här bakom mig. Så jag kör alltså inte någon mountainbike alls på vintern i stort sett. Utan jag kör bara på min gravelcykel och på min landsvägscykel som står där bakom. Så att jag kör mest mountainbike, men på vintern så kör jag mest landsväg kan man väl säga då. Och jag gillar variationen, så ibland om jag känner att jag tröttnar lite på att cykla i skogen, då cyklar jag på asfalt. Och när jag känner att jag inte vill köra mer på asfalt, då kör jag i skogen. Hur blir man säker där det är slirigt, typ lerigt, lös sand? Är däck en bra detalj då? Hur breda däck är optimalt för att känna sig mer trygg? Det här är ju en fråga som jag kanske borde nästan göra en hel video på. Lite svårt att svara på den bara så här på rak arm. Men givetvis om det är lerigt ute och har regnat så spelar ju däcken en betydande stor roll. Samt däckstrycket givetvis. Så om det är ett riktigt lerigt race, då sätter jag på ett par andra däck på min cykel som är lite mer grovmönstrade. Och så kanske jag kör med lite mindre luft än vad jag vanligtvis hade gjort för att få mer grepp. Och för att träna på det här, eller för att bli bättre på att köra i svåra förhållanden, ja, det bästa sättet är ju att träna i svåra förhållanden. Så att man går ut och kör i skogen när det är lerigt och utmanar sig själv. Testa vart gränsen går i kurvor och så vidare. Man kan sticka ner ena foten och känna när det börjar släppa, så man får en bra känsla över hur cykeln beter sig när det är skitigt. För att det är ganska stor skillnad mellan när det är lerigt och när det är torrt ute. Och en annan grej som man kanske glömmer av är att däckarna kommer garanterat sätta sig ganska fort när det är lerigt. Alltså att det bara blir lera överallt. Och då har man ju typ inget fäste. Så att det är bra att träna på det också. Så att det inte blir som en, ja vad ska man säga, en happening när det väl händer på tävling. Att man inte har något grepp, utan att man har testat sig fram. Kanske vilka däck som funkar, vilka däck som rensar bra och hur cykeln kommer bete sig. Jag kan rekommendera Schwalbes däck. Jag kör själv med Racing Ray och Racing Ralph typ jämt. Och om det skulle vara lite lerigare så sätter jag på ett par Rocket Ron oftast. Men ibland så tycker jag att de har haft lite svårt att rensa, så att ja, det är lite svårt. Jag har inte riktigt 100 koll på vilka däck som är bäst. Som sagt, man får testa sig fram. Angående bredden så kör jag alltid med 225er och jag kommer att testa 235er. Har inte testat det än. Men jag tror att 225er är bästa alternativet för ett allround-däck. Vore kul om du kan prata lite om vilken betydelse vikten på cykeln har. Har sett att till exempel en 29-tums cykel från ett märke väger cirka 10 kilo. Medan en annan cykel som kostar runt 30-40 000 mer väger lika eller mer. Okej. Oftast när cykeln blir dyrare så är ju komponenterna mer i kolfiber. Kanske styre, ram, hjul, you name it. Så då borde cykeln bli lättare. Och ska jag vara helt ärlig, vikten har inte superstor betydelse. Men det har en betydande del, speciellt om man väger lite mindre som jag själv gör. En cykel som väger 8 kilo mot en som väger 10 kilo, ja, det är stor skillnad. Men den största skillnaden sitter där den roterande vikten är, vilket är i hjulerna. Ett par lätta hjul mot ett par hjul som är tyngre. Ja, man känner skillnad. Det största man känner på kanske är hur styva hjulerna är och hur tunga däcken är. Säg att man kör med ett jättetungt 235 däck med fet slang i, då kommer det garanterat att rulla riktigt jävla trögt. Mot om man jämför med till exempel ett tubdäck som väger ingenting. Det kommer bli en enorm skillnad. Det är där jag tycker man känner störst skillnad på just däck och hjul. Och om ni är intresserade på bra hjul så vet ni att jag bygger hjul. Slanger Racing Wheels kan ni gå in på Instagram och kika in dem. Men tillbaka till frågan så... Ja, alltså... Många är ju prylnördar och gillar att gå ner flera gram, eller gå ner ett par gram i vikt. Det är inte hela världen. Det viktigaste är att man har en cykel som man känner sig trygg med, som håller, som funkar och ja, som man kan köra fort på liksom. Sen när den väger 8 eller 9,5 kilo, jag tror inte egentligen att det spelar så stor roll. Om man inte är en superlätt cyklist, det är klart att det spelar större roll då. Det är där man kommer känna störst, vad ska man säga, förändring. Skillnad är ju såklart när det går upp för och ner för mycket. Så om man kör en bana med mycket backar, ja, då kanske man känner skillnad. Vad kör du med för smörj på kedjan?
Jag kör med MacOffs produkter, deras Ceramic Lube, deras Ceramic Dry Lube, den gröna tuben kör jag med. Eller så kör jag med den gula som inte är ceramic när jag tränar. Jag tycker den är bra, det är lite torrare vax typ, eller torrare smörja. Och källorkassetten blir inte så jävla kletig, så att man behöver inte tvätta den lika mycket varje gång. Vilket kommer till nästa fråga. Vad tvättar du rent kedjan och kassetten med för att få den riktigt rent? Ja, jag försöker ju som sagt och alltid tvätta min cykel efter varje användning i stort sett. Och i och med att jag gör det så blir aldrig kedjan och kassetten så där riktigt skitig. Och i och med att jag kör med torrvax och inte någon klenig smörja så blir det inte heller så kletigt. Så att det är ganska lätt att göra rent och hålla rent kedja och kassett när man gör på det här viset. Men om det skulle vara skitigt, till exempel vintercykeln som ser ut som fan, då använder jag avfettning och sen en diskborste. Och sen när det bara kör på så blir det bra. Man kan även använda tvättsvamp och avfettning för att få det riktigt clean. Vad hatar du mest med träningen? När man känner sig clean och typ inte orkar genomföra pass. Det är det jag hatar mest. Man måste bryta ett pass för att man inte orkar. Nej, det suger. Eller när man kommer två på en tävling, det suger också ganska hårt. Fråga nummer 14. Har alla en dålig dag hur tränad man än är? Ibland får jag dagar då jag är helt orkeslös. Exempel från idag. Körde ett segment 2 minuter långsammare trots att det är väldigt kort segment. Min bästa tid cirka 1:30. Vad gör man i dessa lägen? Vilar man nästa dag? Eller försöker man köra ett längre, lugnare pass dagen efter? Ska väl tillägga att jag bara cyklat MTB i cirka 1 år. Bra fråga. Svaret är ja. Alla har en dålig dag. Jag har också en dålig dag. Men jag har inte riktigt de här riktigt djupa dipparna i och med att jag är så pass vältränad. Så när jag har en dålig dag så har jag ändå en hög grundnivå. Men ja, ibland så känner jag mig också helt orkeslös och värdelös och kass. Orkar ingenting. Men oftast så beror det på att jag inte har ätit tillräckligt den dagen. Eller att jag helt enkelt har tränat för hårt. Och man måste skilja lite på om man är liksom, känner sig utsliten. Eller om man bara har kört ett hårt pass och har typ träningsverk. Det kan vara lite farligt att köra på. Så här måste man verkligen känna efter. Och om man känner att man har en riktigt, riktigt dålig dag. Man är mentalt trött. Man är helt orkeslös. Man orkar ingenting. Och får kanske nästan avbryta passet på intervallerna. Då tycker jag absolut att man ska ta en vilodag dagen efter. Chilla lite, känna av läget och se om det blir bättre. Och börja med ett lugnt pass igen och inte gå på max direkt. Så ja, alla har en dålig dag. Jag har jättemånga dåliga dagar. Hur lägger du upp dina distanspass utomhus? Använder du dig av pulszoner eller wattzoner? Jag kan säga som så här att när jag kör distans utomhus så kör jag uteslutande på känsla. Och sen kollar jag lite på pulsen för att inte gå upp för högt. I och med att jag har tränat med puls, watt och alla de här verktygna under flera år så har jag en sjukt bra känsla på hur kroppen känns och jag vet i stort sett vilken belastning jag ligger på utan att kolla på wattmätaren. Så på mina distanspass försöker jag köra dem lugnt. Jag försöker inte att stressa och hetsa för mycket utan jag tar det bara lugnt så att jag orkar med kommande pass. Meningen med mina distanspass är att få en bra grund, få in mycket mängd och träningstimmar och då försöker jag inte hetsa så mycket, så ja, jag kör på känsla. Här har vi ganska många frågor i samma fråga. Vi läser igenom allt och sen får vi se om vi delar upp det. Har du testat tire inserts? Hoppar du på en trail, AM etc. någon gång för skojs skull i något stökigt spår? Har du någon favoritsnacks? Tips för bra strumpor. Bra kanal. Se fram emot fler klipp. Tack för frågorna. Vi går från början. Måste nästan upp i telefonen för att komma ihåg allt här. Tire inserts? Nej, jag har aldrig testat det. Men när vi var på Gran Canaria för ganska länge sedan så hade en polare där som fick punktering. Och det verkade ganska smidigt. Men jag har aldrig testat det. Jag kör med tubeless och korv så att jag har klarat mig ganska bra än så länge. Jag har med en patron som jag sa tidigare ifall jag skulle få punka. Kommer jag hoppa på en trail eller AM-hoj någon gång? Nej, jag äger tyvärr ingen sån rolig cykel. Jag har bara tråkiga cyklar. Så det gör jag inte. Mitt favoritsnacks är ju typ allt med choklad i. Jag älskar choklad. Tips för bra strumpor. Jag kör med Grip Grabs strumpor. De har en hel del bra modeller som jag kan rekommendera. Och snackar vi värmestrumpor på vintern, vilket är typ det bästa man kan köpa, då är det termik man ska ha. De funkar skitbra. Så om ni fryser av fötterna så ska ni köpa ett par termikstrumpor. Ni kan köpa dem på 30k.se. Nästa fråga. För ett tag sedan nämnde du att du skulle prova Wahoo Bolt istället för Garmin som cykeldator. Det vore intressant att höra vad du tycker och vilken du använder nu samt varför. Speciellt intresserad av hur du gör när du skapar träningsprogram för Wahoo, till exempel intervallpass. Ja, för länge sedan så köpte jag en Wahoo-dator för att testa. Jag har alltid kört med Garmin. Och jag kände att jag ville testa någonting nytt och jag använde den ungefär en vecka. Sen blev jag lite, ja vad ska man säga, jag föll tillbaka i gamla spår. Körde med min Garmin-enhet igen och sen har jag inte tagit tag i det.
Men jag tänker att jag ska göra en ny video om det här, så ja, mer om det kommer i framtiden. Se till att prenumerera för att inte missa den. Kort sagt så ja, jag har inte kört så mycket med Wahoon för att kunna uttala mig ordentligt. Jag ser gärna en film där du pratar om FTP. Intressant och få reda på dina tankar och idéer. Jag kommer inte svara på den frågan nu, den är så brutalt ingående, så det får bli en ny video om det framöver. Jag är sugen på att köpa en Monark LT2, men funkar den bra med Swift? Har du testat? Ja, vi har Monark LT2 i våran klubblokal i Skövde cykelklubb, så de har jag kört väldigt mycket på. Jag har faktiskt aldrig kopplat upp den mot Swift, men däremot har jag kopplat upp den mot min Garmin-enhet. Och för att göra detta så behöver man konvertera om den. Jag tror att Monark har ett kit man kan köpa nu, så den blir kompatibel med exempelvis Swift, alltså så att den sänder ut ANT+, så att man kan koppla upp sig mot den. Det sättet som jag gjorde det för flera år sedan var att jag köpte en Raspberry Pi 2 och sen så laddade jag ner ett förprogrammerat program som jag inte kommer ihåg vart jag hittade det. Fan. Ja, i alla fall, den är kompatibel med Swift och den funkar bra med Swift. Ja, det är ju ingen smart trainer, så att du kommer ju få växla och justera motståndet så här hela tiden, vilket kanske inte är så bra. Tanken med Swift är att man ska ha en trainer som kan justera sig själv. Så att vill du ha någonting bra för Swift, köp en trainer, typ en Tex Neo. Annars tycker jag Monark LT2 är väldigt bra. De är stabila och går bra att köra intervallpass på, speciellt korta, hårda intervaller. Jag älskar dem, jag gillar motståndet. Brutalt på Monarken alltså, det är så gött. Motståndet på Neon som är i bakgrunden här är väl diskuterbart om det är så skönt kanske. En fråga som kanske inte är så aktuell så här års, men jag undrar, kör du 2,25 eller 2,35 på dina däck? Olika beroende på tävling eller träning. Tänker inte på vintercykeln utan vår, sommar och höst. Jag kör alltid på 2,25 som jag sa tidigare. Men jag planerar att köra på 2,35 bara för att testa. Men jag tror att kanske om det är en riktigt stökig bana så kan man köra på 2,35 och köra lite lägre tryck. Men jag är osäker, jag tycker att 2,25 räcker bra. Men som sagt, jag har inte testat den. När jag testar det kanske jag blir helt fast. Om jag testar det så kommer jag garanterat att lägga upp det här på YouTube. Och sist men inte minst, hej off topic, vad ska du köra för cykel under 2021? Ja, i vårat team, Skövde CK MTB teamet, fan kommer jag glömma på vad det heter, Skövde CK team 30K heter det, där kommer vi också köra med BMC i år. Så för min del kommer det att bli en BMC 4-stroke, som ni kanske vet att jag har kört med under tidigare år. Inte förra året utan året innan så körde jag med den, 2019 blir det väl. Det här är en grym cykel, det är en fulldämpad cykel. Förra året körde jag med en hardtail, så det ska bli gött att komma på en riktigt rolig och snabb cykel igen. Och förhoppningsvis 2021 så kommer det att bli lite mer tävlingar och mera XCO-lopp för min del som är mer tekniskt krävande. Kanske köra en del utomlands och då tror jag den här cykeln kommer prestera grymt bra. Det är världsmästarcykeln än så länge, så ja, det är en grym cykel. Jag tror att vi rundar av den videon här. Den blir ganska så lång, vi ska se 26 minuter jag har spelat in, så vi får se vad det blir när jag klipper ner det sen. Men i alla fall, om ni har tyckt att det här var bra, lämna en tumme upp. Och om ni har några mer frågor, då får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet här nere. Som ni vet så svarar jag alltid på allting. Och om det blir många frågor så kanske jag gör en sån här video till framöver, eftersom jag tycker det är ganska så skönt att få prata om frågorna också och inte bara kommentera, för det blir inte riktigt samma, ja, man kan inte reflektera fram och tillbaka, bla bla bla, you name it. Ja, hur som helst, tack för att ni kollade. Om ni inte prenumererar så får ni jättegärna göra det. Jag har precis nått 2000 följare, vilket är awesome. Nu är nästa mål 5000, om det går att uppnå det ens, det får vi väl se. I alla fall, ni får ha det så gött så länge. Hej.